God morgon! Äntligen ute! Vi tjänar lite konfetti kände jag. Det har kommit jättemycket snö. Ja. Och vi är ute på isen tillsammans igen. Andra passet för i år. Och alla spön är ute. Mina var ute lite längre än Fredriks. Det var lite struligt i morse. Jag fick vända och hämta, åka hem och hämta grejer igen. Men ja. Nu är vi ute i alla fall. Så blir det ibland. Ja, så blir det ibland. Just för denna sjö som vi kör idag så förväntar vi inte oss något mängdfiske. Utan vi nästan tror på att de större gäddorna kommer klippa. För det är det vi vet går i den här sjön. Det är mycket stor gädda vi har fått här tidigare på spinnfiske. Så att vi håller tummarna för att de är hungriga. Lite extra hungriga idag. Jajamän. Men nu kör vi. Let's fish. Vi har hört ett spö länge nu. Och nu fällde det äntligen här ute. Vi får se. Jag har missat två fisk redan. Inte just nu, men nyss. Sådär, dagens första. En liten. Men skönt. Missat två innan. Och nu kom första i alla fall. En puss på den. Och ner igen. Nu är det inte askallt nu när solen löper. Men man måste tänka sig för när man är ute på isen. Nu, att inte hålla fisken uppe för länge när det är minusgrader. För kan skada slemskikt och ögon och sådär. Så att tänk på det när ni är ute. Bra jobbat, Linkan. Här. Nu har det kommit väldigt mycket snö. Och när vi då borrar ett hål och det pumpas upp vatten underifrån, då blir det väldigt mycket vatten som samlas just där vi har skottat bort snön. Och jag gillar att lägga en liten snöhög i bra avstånd ifrån hålet så att du lätt kan ställa dit spöhållan. Och så att vippan syns över snön. Det är lätt att den hamnar lite lågt och då ser du inte vart den står. Ifall det börjar låta eller bjällras och det rör på sig, då vill jag gärna se ifall det rör sig. Vad ska vi göra nu, Fredrik? Ja, nu ska vi gå och isa ur hålen lite grann och flytta murtarna, eller höja och sänka murtarna lite. Det har stått stilla ett tag. Och bara för att få igång lite rörelse och få fisken och kanske uppmärksamma murtarna, så tar vi och rör lite på linorna. Jag ska inte flytta höjd. Jag kör alltid precis under iskanten. Tycker jag funkar bäst. Jag ska ge mina lite extra kärlek. Ja. Det är då du hugger. Men vi får se. Det är några minusgrader faktiskt idag, så att det blir tyvärr is på hålen snabbt. Går bara en fisk upp än så länge, men vi kämpar på. Hoppas att det fäller snart. Liten. Han låter. Quick release. Man blir anfådd här också. Det är tungt att springa idag. Ja, det är mycket snö. Det har vi väntat på faktiskt. Fy fan vad gott. Sådär, sitter vi äntligen på isen igen. Och det här fisket är ju någonting som verkligen ligger mig varmt om hjärtat. Även att spinnfisket är huggen i handen liksom är speciellt. Men det här med ismetet efter gädda, ja, det ligger mig väldigt varmt om hjärtat alltså. Och det är ju, när man hör den här bjällran plinga till och hitta vilket spö som har fällt,
och springa dit. Alltså nervositeten om vilken stor fisk det kan vara där. Alltså det är något speciellt. Och det här med att sitta så här, dricka lite gott tillsammans med sina vänner liksom och göra en eld, äta gott. Nej, det här fisket är underbart faktiskt. Och nu var det ju nästan, ja, det var över 2 år sedan vi var ute på isen sist. Det var ingen is här nere i söder förra året tyvärr. Men nu hoppas att den hänger i lite ett tag till. Tyvärr är det väldigt mycket snö just nu på isen. Men det hindrar inte oss. Tyvärr har fisket idag inte varit asbra. Men jag tror att kommer klippa i en bättre fisk snart på Frankos grejer. Och det bästa är ju när han drar PB:t här idag så ska han ju bada också. Så där kommer ni få se sen. Naken bada av Franco. Om han drar PB, det lovar jag. Och säger han nej så då hackar jag ett hål och kastar ner han. Så häng kvar vet jag, får vi se om den kommer. Ja, då står vi här och gör ett avslut. Lite tidigare än planerat, men det är för att det har kommit in en riktigt kraftig dimma. Jag vet inte varför. Solen är faktiskt precis vid trädtopparna. Vi skulle kunna hålla på i säkert en timme till. Ja, minst. Men den här dimman, vi ser inte en enda vippa. Nej. Det är som att springa på blindo efter bjällror och vipper. Så vi får lägga ner helt enkelt. Bara plocka upp grejer. Så är det. Men vi lyckas i alla fall få 2 fiskar. Ja. Tyvärr ingen bättre idag, men... Vi är snart ute igen. Ja. Ta de stora. Jajamän. De simmar kvar i vattnet. Ja, kan jag lova det. Men vi har 2 musslor att hälla ut också från OFC. Orsa Fiskecenter. Så vill ni ha chans att vinna de här, vad ska man göra då? Ja, gå in på vår Instagram. Vårt senaste inlägg. Där de här mösslorna kommer vara i bild. Där skriver du hashtag OFC. Och så hoppas vi att det är just du som är vinnaren. Jajamän. Ja. Och tills vi ses igen. Ha ett skitfiske. Let's fish. Där satt. Det är så. Precis när vi håller på att plocka ihop. Tyngd. Nej, han lossnade. Han lossnade. Det var bättre fisk alltså. Min största. Det var bättre fisk. Han var tung som fan. Det var en bra fisk. Han var tung alltså. Jag tar det här spöet sist. Ja, ställ tillbaka den grejen. Han var tung och han.